I den här lektionen ska vi titta på det periodiska systemet. Det periodiska systemet upptäcktes, eller snarare uppfanns, på 1860-talet av en rysk kemist vid namn Dmitrij Mendelejev. Dmitrij Mendelejev, han gjorde en tabell över de då kända 60 grundämnena. Och man kände sig bara till 60 grundämnena, och vad han ordnade dem var efter deras kemiska egenskaper. Och då sorterade han dem efter atommassan. Den kände man till ganska bra. Däremot visste man ju inte deras atomnummer. Och det är därför ordningen skiljer sig på några ställen från det vi är vana vid. Men dagens periodiska system ser ju lite annorlunda ut. Och här har du det periodiska systemet som du är van vid att se. Och det periodiska systemet har ett antal olika finesser som man behöver vara medveten om. Allting är indelat efter vertikala grupper och horisontella perioder. Och då är det så att i grupp 1 så finns det en valenselektron. I grupp 2, 2. I grupp 13, 3. 14, 4, 15, 5 och 16, 6 är 17, 7. Och i grupp 18 så finns det 8. Vi har alltså de här systemen. Här emellan så finns det de så kallade övergångsmetallerna. Och de har relativt lika kemiska egenskaper inom en period. Och därför kan vi inte utlösa deras egenskaper. Tittar vi däremot på de jag nämnde först. Alkalimetallerna, väte, litium och natrium. Där har de alla mycket lika kemiska egenskaper. Och du bör lära dig vilka de alkalimetallerna är. I grupp 2 som kallas de alkaliska jordartsmetallerna, beryllium, magnesium, kalcium och så vidare. Där bör du också lära dig vilka de är. Sätter en stjärna för de båda grupperna. För de ska du kunna vilka de är i ordning. Hoppar vi ända bort här till grupp 17 eller grupp 7. Det här med numrarna, det är ju ett gammalt system. Eller två gamla system. Så att båda finns. Och här i grupp 17. Där har vi de så kallade halogenerna. Saltbildarna. Och de ska du också kunna. Och det är fluor, klor, brom, jod och astat. Och de ämnena har då alla 7 elektroner i sitt yttersta skal. Sen kommer ädelgaserna. Och ädelgaserna, de har 8 elektroner i sitt yttersta skal. Och det ser man att det är grupp 8 eller grupp 18. Helium, neon, argon, krypton, xenon och radon. Och de ska du också lära dig. Och som sagt att vi har där. Sen här, grupp 13 till 16. De kallas helt enkelt bågruppen, kolgruppen, kvävegruppen och syregruppen. Efter vilka ämnen som står överst i dem. Och de har då, som jag sa, 3, 4, 5 eller 6 elektroner i yttersta skal. Sen har vi då, här har vi lantaniderna, aktiniderna och övergångsmetallerna. Och skillnaden på de här övergångsmetallerna och de övriga, det är att här läggs nya elektroner på i det näst yttersta elektronskalet. Och i lantaniderna och aktiniderna, där läggs det till i det näst yttersta elektronskalet. Så det är grunderna för det periodiska systemet och hur det är uppbyggt. Och vad man säger här är att de blir större ju längre ner i en grupp man går, ju större blir de. Och det är ju helt enkelt så att det är fler elektronskal och därmed större.
Och i och med att de är större, det som håller kvar elektronerna, det är ju dragningskraften mellan den positivt laddade atomkärnan och de negativt laddade elektronerna. Och i och med att elektronerna befinner sig längre bort, ju längre ner de är, ja, då innebär det att de är mer reaktiva ju längre ner i gruppen går. Så alla egenskaperna ökar ju längre ner vi går här. Tittar vi perioderna, då har vi inte lika mycket likheter mellan de olika ämnena. Men vad vi ser är att de har allihopa lika många elektronskal och sina elektroner där är. Och de som man säger delar också in de här i metaller och icke-metaller. Då har vi metallerna här. Här har vi icke-metallerna. Och mellan dem har vi de så kallade halvmetallerna. Som har lite liknande metallernas egenskaper. Vad som händer här nu är, när vi tittar på egenskaper, det är att ju längre bort de blir, ju mindre blir de. Och det här har att göra med att det blir mer, det är lika många elektronskal, men det blir fler elektroner och därför dras de ihop.